Uppgift 15 har vi ett pappersark som är 12x15. Jag har ritat där nere också. Här. Det har en grå baksida. Och då ska man vika. Som man ser här, att vi viker upp det där hörnet så det hamnar uppe på den här sidan CD någonstans. Jag ska skriva bokstäverna här också. Så. Så den grå sidan är alltså den här. Där är den grå. Så den har vikt upp. Det är ingen perfekt ritning det här, men ni förstår principen, för vi kommer behöva räkna lite grann på det här. Vi ska beräkna arean av den här uppvikta, den här sidan som jag har markerat här. Och man får inte mäta, utan man måste räkna fram det här. Vad vet vi om de här sträckorna? Vet vi någon sträcka? Jo, vi vet den här. Den sträckan. Därför att det är ju den här som jag vikt upp dit. Det betyder att den måste också vara 15. Vad vill man räkna ut nu då? Ja, för att jag ska kunna räkna ut arean av det här. Det här är en rät vinkel här, så det här är en triangel. Så då behöver vi ha basen gånger höjden delat i 2. Så den här måste vi räkna ut så småningom, men vi har inte kommit dit än. Jag vill räkna ut den här först, den som går hit bort. Då kan jag använda Pythagoras sats här. Då blir det x upphöjt till 2 plus 12 upphöjt till 2 är lika med 15 upphöjt till 2. X upphöjt till 2 plus 144 är lika med, tror vi tar fram inräknaren direkt. Så, sätter vi den här nere. 12 upphöjt till 2 kunde jag i huvudet. 15 gånger 15 är 225. Vi tar minus 144 på båda. Nu gör jag lite snabba uträkningar här. Så vi får alltså 225 minus 144. Är 81. Och x får vi genom att ta roten ur 81. 9. Vi har alltså fått 9 här. Jag tror jag suttar där och skriver den där 9. Nej, den får stå där. Okej, 9. Om den är 9, då kan vi säga vad den är också. Eftersom 15 var hela den där, så ska den där vara 6. Och vad vet vi mer? Om vi kallar den här sidan, som vi vill räkna ut, vi kallar den för y. Då är det ju alltså den här är y här också. Den här sträckan hit. Och då borde ju resten här uppe vara 12 minus y. Eftersom hela är 12, där var y, då blir den 12 minus y. Då kan vi använda Pythagoras här igen. Fortfarande en rät vinkel. Vi har att y upphöjt till 2 är lika med 12 minus y upphöjt till 2, parentes där, plus 6 upphöjt till 2. 12 upphöjt till 2 var 144, minus 2 gånger 12 gånger y, 24 y, plus y upphöjt till 2, plus 6 upphöjt till 2 är 36. Y upphöjt till 2 och y upphöjt till 2, ta ut varandra. Då vill jag flytta den där dit. Vi får 24 y är lika med 144 plus 136 är 180. Vi delar med 24 på båda. 180 delat till 24. Y är 7,5. Bort den här hit bort. Y var 7,5. Den är 7,5. Alltså kan vi räkna ut arean. Bas gånger höjd delat i 2. Kör här. Arean är lika med 15 gånger 7,5
delat i 2. 7,5 gånger 15 delat i 2. Komma 25. Och vi hade kvadratcentimeter. Och lämpligt kanske avrunda till 56 här.